I något skede behöver du se över inställningarna till din kurs. Och då går vi till kursadministration och redigera inställningar. Här har du i början antingen bestämt ett namn själv eller någon har gjort det åt dig. Här kan du välja kategori och saknas någon kategori så får du önska en. Medan du håller på med din kurs kan det vara en bra idé att dölja den. Då syns inte ens namnet på den. Väljer du visa så betyder det inte att studeranden kommer in och ser den. Men rubriken är synlig för alla som kommer in på Moodle. Sen startdatum betyder när aktiviteter börjar loggas, det vill säga när det finns riktig kursverksamhet. Här kan du lägga in en beskrivning samt bifoga kursprogrammet ifall du har det i Word eller PDF-format. Kursformatet kan bestämmas. Antingen har du temaformat och det är kanske det mest använda. Veckoformat har bestämda veckodagar och datum och de kan inte ändras. Det är kanske inte så praktiskt ifall du har ett tema som pågår i 2 veckor och ett annat tema pågår bara i 1 vecka. Här väljer du antal sektioner, antalet teman. Om det är så att du väljer till exempel 15 och fyller i material på den 13, 14 och 15 och du efter det väljer 5 så kommer inte innehållet att försvinna, men du kommer inte åt det. Om du sen i något skede väljer igen 15 så kommer du att se det som du har fyllt i de högre sektionerna. Sektioner kan döljas med hjälp av ögat. Här kan man välja ifall deltagarna ser att de är dolda eller att deltagarna inte överhuvudtaget vet att det finns. Du kan välja att en sektion syns på en sida eller att varje sektion har en egen sida. Om det är fråga om en språkkurs så kan du välja språk. Alltså du kan tvinga att en engelska kurs har engelska länkar och engelska termer här i Moodle. Betygsrapporter kan visas för studerande så att de följer med hela tiden eller så väljer du att de får betygen först i slutet. Aktivitetsrapporter igen visar hur ofta eleverna är och kommenterar hur ofta de är inloggade. Och om du vill att eleverna själva ska se så väljer du ja. Här kan man definiera hur stor filerna kan vara som eleverna får ladda upp, till exempel då det gäller inlämningsarbeten. Uppföljning av prestationerna hör ihop med de kryssen man kan sätta in vid innehåll och aktiviteter. Man kan tillåta att gästanvändare kommer och tittar och bekantar sig med kurserna. De ser inte andra deltagars innehåll utan de är så att säga isolerade från alla andra. Aktiviteterna kan ha ett gruppläge och det innebär det att elever som är i en grupp ser enbart kommentarer från den egna gruppen och inte från de andras. Man kan också definiera att en grupp kan se andras kommentarer men kan inte delta till exempel i andras diskussioner. Eller att en grupp är överhuvudtaget inte medveten om att det finns andra grupper. Vill du använda annat namn än lärare och studerande så kan du definiera dem här.